Hej och välkomna! Jag tänkte jag nu skulle visa er hur man gör för att göra övningar hemma, så kallade virtuella laborationer. Det jag tänkte jag skulle börja med är att vi ska ha lite exempel på hur man gör det här. Så om vi tittar på det här så kommer ni sen, jag kommer visa er sen. Vi ska gå in på en sida som heter chemcollective.org och där finns det mängder med laborationer man kan göra som har med kemi att göra. Som ser ut ungefär som man gör i labbet. Fast såklart så gör man det virtuellt istället då. Den virtuella versionen vi kommer göra heter Making Stock Solution from Solids. Alltså göra lösningar från fasta ämnen. En uppgift kan se ut så här. Bered en molars lösning av natriumklorid. Slutvolym 100 ml. Kontrollera sedan resultatet i den virtuella labbet. Så vi börjar med det vi måste göra innan vi ens börjar labba. Det är ju faktiskt att räkna. Och vad vet vi? Jo, vi vet att vi vill ha en molars lösning och vi vet vilket ämne vi ska lösa. Och vi vet vilken volym vi ska ha. Så det vi måste börja med är ju att skriva ner våra formler. Och vilka formler har vi? Jo, vi har ju den här C är lika med N genom V. Och vi vet att molmassan är gram per mol. Och vad vet vi för någonting? Vi vet volymen och vi vet koncentrationen. Vi vet alltså två utav tre möjliga den här första. Det vi inte vet är ju substansmängden. Så vi kastar om den här formeln. För om C är lika med N genom V så måste ju N vara lika med C gånger V. Och koncentrationen, den vet vi att den är en molar. Volymen vet vi att den är 100 ml. Nu anges alltid volymen i liter, så vi får då milliliter, centiliter, deciliter, liter. 0,1 liter. Och sen använder vi den här formeln, N är lika med C gånger V. N är lika med C gånger V, vilket ger 1 gånger 0,1. Och det här blir ju då 0,1 mol. Då vet vi hur många mol vi har, alltså vilket antal molekyler vi har. Men när vi väger så väger vi inte vi antalet, utan vi väger hur mycket de väger. Alltså vikten i massa. Så då måste vi använda den här. Här har vi ju massan med. Vi har substansmängden. Och molmassan kan vi ju räkna ut. Så då skriver vi ner det vi vet. Vi vet substansmängden, det har vi skrivit här. Molmassan vet vi också genom att titta på systemet. Och vi vet då att natrium har en molmassa på 23. Och vi vet att klor har 35,5. Tillsammans, vi slår ihop det här, ger det 58,5 gram per mol. Så molmassa för natriumklorid är alltså 58,5. Och då har vi molmassa och vi har substansmängden. Då kan vi räkna ut massan. För om molmassan är lika med massan genom substansmängden så måste ju massan vara molmassan gånger substansmängden. Så massan är alltså 58,5 gånger 0,1 på det här sättet. Man kan ju slå det här på räknaren, men annars så ser man ju att gånger 0,1 är samma sak som att dela med 10. Det betyder att vi flyttar decimaltecknet ett steg. Och då får vi 5,85 gram. Det betyder att när vi ska göra det här sen i vårt labb som jag ska visa nu, då ska vi alltså väga upp 5,85 gram av den här natriumkloriden. Så då gör vi det. Då går vi vidare mot chemcollective.org. Ja, hej och välkomna nu till den här chemcollective.org. Och i den här ska ni då göra er virtuella version. Och ni har ju redan gjort era beräkningar. Och då tittar vi här. Chemcollective.org har ni adressen här uppe. Och det vi ska göra när vi håller på med stökiometri. Så resources by topic är stökiometri här på engelska. Och sen tar vi mol, molarity and density, den översta. Och sen finns det jättemycket att göra här, men ni ska göra de virtuella laborationerna, så vi rullar ner här. Och här har vi virtuella laborationer.
Det vi ska göra nu är ju Making Stock Solution från Solids. Och detta är alltså en aktivitet, en laboration. Och då trycker vi på Go. Och nu behöver den jobba lite. Sådär ja. Och då rullar vi ner här så ni ser vad vi gör för någonting. Så här ser er workbench ut. Att man kan tänka som en laborativ bänk ni jobbar på. Och det ni skulle göra var ju att ni skulle bereda en emolas lösning av natriumklorid. Slutvolym 100 ml. Och för att kunna göra den här laborationen så behöver vi lite material. Såklart så behöver vi ju natriumklorid. Så om ni bara klickar på den här, natriumklorid. Och sen på den här symbolen så betyder det att det läggs över på er bänk. Så där får vi lite natriumklorid. Och sen så ska vi späda detta sen i slutet, och det gör man ju med vatten såklart. Så då tar vi distillt vatten här, alltså avjordat vatten. Markera den och tryck där. Så det ser ut så här. Då har vi fått våra kemikalier eller våra lösningar det vi behöver. Men såklart behöver vi lite annat material också. Och det jag kan rekommendera här är att ni använder en... det här är glasmaterial och här är lite vågmaterial. Här ska ni välja volumetrics och en 100 ml flaska, för ni ska göra 100 ml. Så vi trycker på den. Och här, det som är så bra om vi kommer göra det här i labbet också sen, det är att det här markeringen här uppe, när vattnet har nått ännu upp här så är det exakt 100 ml. Det är ett väldigt exakt experiment, eller ett instrument, så det är väldigt bra att jobba med. Här har vi natriumklorid, och det vi börjar med är att lägga in natriumkloridet i vår flaska. Så då bara lägger vi den över och släpper så här. Ni ser att det är så. Och här nere kan man då skriva hur många gram vi ska lägga över. Och då har vi redan räknat ut att vi ska ha 5,85. 5,85. Viktigt här att ni inte skriver kommatecken utan punkt. Eftersom att det är det som är komma för dem. Skriver ni komma så blir det helt konstigt. Så 5,85 med en punkt. Och då trycker man bara på pour. Så har vi 5,85 gram i den här. Så då kan vi ta väck den igen. Så. Nu ska vi fylla på med vatten. Viktigt att tänka på här, vi kan inte bara fylla på med 100 ml vatten. För att natriumkloriden tar ju också lite plats. Så det kommer bli mindre än 100 ml. Mitt tips är därför att ni vet att det kommer närma sig runt 99 kanske. Något sånt. Att man tar den här avjordade vattnet och så gör man samma sak. Släpper den på sådär. Transfer så tar vi 90 första gången. Och trycker på. Det är antal milliliter. Så. Och då ser vi här. Det finns en uppförstoring här. Så sen så tycker jag att ni tar 1 ml per gång. Försiktigt, försiktigt. Så vi trycker på 1 ml. 1 ml. 1 ml. 1 ml. Och så vidare. Nu ser ni här att det börjar närma er. Den här bubblan, den här av, den ska hänga på strecket. Så nu trycker vi en gång till. Så trycker en gång till. Och en gång till. Där. Nu ser vi att då har vi, då hänger den på strecket där. Och då har vi exakt 100 ml. Om vi nu tittar på det här. Då har vi gjort vår lösning nu. Vi har lagt i 5,85 gram av natriumklorid. Vi har fyllt på med vatten. Och då ska vi se här. Vi skulle ha en molar. Och då tittar vi det här. För här har vi fått vår. Och då ser vi för varje natriumklorid här så har vi alltså en molar. Så då har vi gjort rätt. Så det ni ska göra när ni själva gör det sen, för ni kommer få en uppgift här efter, det är att ni tar det försiktigt när ni fyller på med vatten, och sen så kan man då kontrollera resultatet här när man har spett färdigt, och då ska ni få samma resultat som uppgiften anger. Så lycka till med den uppgiften. Ja. Välkommen tillbaka. Då har vi ju gjort den här chemcollective.org och Making Stock Solution for Solids. Det jag vill att ni gör nu, jag kommer inte ge er ett facit, det är att ni ska själva bereda en 2 molars lösning av natriumklorid. Slutvolym 500 ml. Jag vill att när ni har gjort det här att ni kontrollerar resultatet i det virtuella labbet. När vi träffas nästa gång så kommer jag då att gå igenom er så att ni sett att ni fått rätt på det här. Vi kommer gå igenom IKN Collective tillsammans också i klassrummet. Vi går vidare. Nu har vi gjort så den ena delen att vi har löst ett fast ämne
och späte så att vi får en lösning. Det kan också vara som innan jag sa att man har redan en lösning men man vill späda den till en lägre koncentration. Och det kan man också göra i Chem Collective. Och då använder vi istället en virtuell version som kallas för Glucose Dilution Problem. Man kan alltså späda en glukoslösning i det här programmet. Där kan man inte välja så många kemikalier utan det finns bara glukos vi kan välja på. Men det är helt okej. Man kan ändå se vad man ska göra för någonting. Och innan vi gör vår laboration så måste vi såklart räkna. Och då tittar vi. Har som uppgift att vi ska späda en molars glukoslösning till 0,63 molar. Slutvolym 100 ml. Kontrollera resultatet i virtuella labbet. Och då får vi börja med att räkna. Och då skriver vi på fina formel. C1 gånger V1 är lika med C2 gånger V2. Och detta är vad vi har. Och detta är vad vi vill ha. På det här sättet. Och vad är det vi har? Jo, vi vet vad vi har för någonting. Vi har C1 och det är E-molar. Däremot så vet vi ju inte hur mycket vi ska ta av den. Vi vet att vi vill ha 0,63 molar. Och att volymen ska vara 100 ml. Och eftersom att vi alltid jobbar i liter, 0,1 liter. Precis som vi gjorde innan i förra filmen. Det jag gör nu är ju att jag måste räkna ut V1. Och då ersätter vi ju rätt siffra med rätt bokstav här. Om vi tittar på den här, C1 var ju 1. V1 vet vi inte. C2, 0,63. V2, 0,1. Det betyder ju att V1 är lika med 0,63 gånger 0,1 delat med 1. På det här sättet. Och nu så ska vi då titta på hur vi gör när vi ska göra det här. Vad är 0,63 gånger 0,1? Och då tittar jag här. 0,63 gånger 0,1, jo det är ju 0,063, man flyttar, man delar ju med 10. Och delat med 1, ja det är samma sak som man har, det står ju alltid delat med 1 utan att man ser det. Så vi får en volym på 0,063. Och detta är ju då i liter, men vi vill ju inte ha det i liter utan vi har det i milliliter. Liter, deciliter, centiliter, milliliter, alltså 63 milliliter. Ska vi ta av den starka lösningen. Sen spär vi upp resten av vatten ut till 100 sen. Så nu ska vi gå vidare in i Chem Collective igen och titta på hur man gör det här i en laborativ situation. Så där ja. Nu ska vi testa den andra laborationen där det handlar om en spädning, hur vi ska späda glukos. På samma sätt som vi gjorde med Stock Solution så går vi in på chemcollective.org och trycker på stökemetri. Vi tar även här den översta, mol, molarity and density. Och så rullar vi ner. Heter virtuella laboration. Och här står det då glucose dilution problem. Och det är den här virtuella laborationen ni ska använda. Så då trycker ni på go. Sen ska den här jobba precis som förra gången. Så den är lite snabbare till och med. Och så rullar vi ner här så ni ser vad som händer. Det vi ska göra nu är ju att vi ska späda. Och vi har ju redan en molar av vår glukos där. Så den, klicka på den och lägg över den på vår workbench. Vi kommer ju späda den med vatten så vi kan lika gärna lägga över på vatten också. Och då trycker vi där så. Det vi ska göra nu är ju att vi skulle ta en viss del av den här starkare och sen ska vi fylla på. Precis som vi gjorde förra gången så tar vi en volumetrics. Där. Och eftersom vi skulle ha slutvolym 100 ml så trycker vi på 100 ml där. Då tar vi den. Och sen tar vi den här. Och vi hade ju räknat ut att vi skulle ha 63 ml. Så trycker vi på 63 ml här. Så. Och sen så ska vi ju fylla på med vatten. Och vi vet ju att vi har fått på redan 63 ml. Men det kan ju vara lite svårt. Det bästa är kanske att ni nu tar ungefär en 30 ml på.
Och sen tar vi en och en sen i slutet med det, så att man verkligen gör det korrekt nu. Så, och sen så trycker vi en i taget nu. Tills vi ser att den hänger på strecket, precis som förra gången. En gång till, sådär. Och det skulle vara 0,63. Och här ser ni att det står 6,3 gånger 10 upphöjt till minus 1. Och det är samma sak som att vi flyttar den här nu också. På det här sättet så. Och gör vi det så får vi ju 0,63. Så då har vi gjort rätt än en gång. Ni kommer få göra ett liknande problem nu efter här. Där ni ska använda samma material. Tänk än en gång på att ta försiktigt med vattnet. Häll inte på allt på en och samma gång. Utan ta den största massan och sen så tar ni en mil lite taget tills det hänger på strecket. Så kommer vi testa det här sen igen i labbet. Men lycka till med er egen interaktiva laboration. Yes, välkomna tillbaka. Det jag tänkte skulle göra nu är att ge er en uppgift som ni ska göra själva. Jag kommer inte gå igenom här. Och ni kommer få redovisa detta när ni kommer tillbaka, precis som med den förra uppgiften på den andra laborationen. Det ni ska göra nu är att ni ska späda emolars glukoslösning till 0,025 molar. Slutvolym 100 ml. Och sen vill jag att ni kontrollerar ett resultat i det virtuella labbet. Lycka till! Och så kollar jag på det här igen när ni kommer tillbaka. Tack så mycket!